Nu har jag paddlat en bra bit här. Kanske i 15 minuter. Och jag körde på en sten. Det går ju inte att se stenar här för vattnet är ju kolsvart. Men här ser man i alla fall 3 stenar. Jag försöker paddla in i mitten här. Hoppas att det inte är någon sten där. Jag försöker se på bubblorna på vattnet. Om man ska kalla det. Jag vet inte om man kan se med hjälp av dem. Ni ser att det rör på sig lite grann här och där vattnet. Jag vet inte om man kan se att det är djupt eller grundare med hjälp av de här rörelserna som finns på vattnet. Det är väldigt stilla vattnet, men det rör sig lite grann på en del ställen. Och nu blir det mer och mer strömt. Det var ingen strömt alls förut. Nu är det lite motströms här. Så jag antar att vi närmar oss något sånt vattenkraftverk. Det finns massa här i Helgeå. Lite överallt. Jag tänker att fiskar borde trivas här när det är strömt. Men jag har inte sett en åtstymmelse till fisk här. Det är kanske för varmt. Vi är nog nere på botten nu. Om det finns några. Nu ska vi runt hörnet här tror jag. Det var ganska väldigt stor då. Det är nog för att det har regnat så mycket i sommar kanske. Jag tänkte att det kanske inte var någon vatten här alls. Det är klart när kraftverken öppnar och tömmer. De behöver el och så. Då minskar vattennivån här. Och den kan ju gå ner till att det kanske inte är något vatten alls. Det vet jag inte säkert på det, men det kan ju vara så. Jag var ju längre bort här för ett par år sedan. Och det var bara stenar, det var inget vatten. Så det gick definitivt inte att paddla där. Vi får se hur långt vi kommer. Nu kommer vi till en bro här. Är det stora vägen där eller lilla? Det borde vara stora vägen. Jag vet inte faktiskt. Men jag kan inte... Eller det är någon sån jätteliten väg. Kanske. Ja, det blir spännande att se hur vi kommer fram där. Kommer i alla fall inga bilar så att... Jag tror inte att det är den stora vägen som går till Hässleholm. Jag tror det är... Och inte den lilla vägen som går till Osby heller. För där finns ingen sån bro. Utan det är nog en liten sån lokalväg. Jag tror det finns någon bro någonstans som man inte får köra över med bil. Som har varit någon sån bilbro någon gång i tiden och blivit någon liten gång- och cykelväg. Kan vara en bro. Här får man lite försiktig, ligger träd. Så ett träd där borta. Lite paddla för nära. Men det ser inte ut att vara några stenar någonstans här. Åh, vad skönt det här. Det första huset jag ser. Oj, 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 det kommer en bil. Ja, då får man åka bil på den vägen. Hade jag fel. Och så är det någon liten lagård här på höger sida. Spännande att se vad man kom fram till. Men här är så tyst och lugnt. Inte en människa. Och jag har paddlat nu i 30 minuter tror jag. Jag såg ett hus bara. Annars är det tomt och fridfullt här. Det ska det väl vara när man är ute så här
in the jungle, in the Swedish jungle. Jaha, var kommer man efter den där bron där? Den där bron. Det var nog inte den bron jag tänkte på. Det här är nog en helt annan bron. Jag vet inte hur man hittar till den. Det är roligt när man åker båt. För då ser man saker som man aldrig har sett förut från bilen. Och så. Hur det ser ut ifrån vattnet och sådana områden som man aldrig kommer till. Även om man åker på små ödsliga vägar så kommer man inte ner till de här fina sjögläntorna. Om man får kalla det så. Ja, det var väldigt öde och tomt det här. En bil såg vi. Men det är väl en sån tid nu också här på landet. Så. Och så klockan är ju... Klockan är väl runt 3:30. Det kanske inte är så mycket folk som är ute och rör sig. Kanske lite senare kommer hem från jobbet. Ja, det är skuldigt och skönt. Igår var det närmare 30 grader, 4 september. Varmaste dagen säger de i september. Och det tycker vi om. Så får det gärna vara. För sommaren har varit ganska tråkigt. Typiskt svensk sommar. Regn och sol och regn och sol. Ja, det är lite hus på höger sida här. Lite lagor där. Och så är bron bakom mig här. Så stänger jag av en stund, sätter på igen.